Idag är jag på Nordiska museet och vi ska titta på hur den nya utställningen Nobor är designad. Alltså inte föremålen utan själva utställningens design. Vi kan ju se det första vi noterar här är en hängbro som är byggd som vi sen kommer gå och titta närmare på. Och vi ser redan här runt Gustav Vasa har satt upp de här stora blomdekorationerna för att komma in och visa att det är något nytt. Vi följer den röda mattan. Bredvid är utställningen om Arktis, därav den kalla vita färgen. Tomma ytorna här mellan. Nordiska museets emblem, logotyp i mot olika bakgrund. Ljussättningen är kallt blå för Arktis. Efter vi har gått på den röda mattan så kommer vi till hissen. Som ser gammaldags ut, passar in i en gammaldags industristil, men den är helt nybyggd för utställningen. Tittar vi på gallret så består den av Nordiska museets emblem runt hela här. Och nu kommer den ner här. You go this direction. Lokalen är väldigt komplicerad. Det är den gamla överståndsutställningen som är smal, som en balkong runt. Det var ju mest lösa föremål. Så att de har ju fått lösa en svår miljö här. På 1500-talet så är det vinter. Vintergatan här som ringlar sig genom taket. Vinterträden. Och här ovanför den samiska delen ska det här symbolisera hermelinsvansar. Alltså en väldigt stereotyp syn på att det är snö och is i norr. Jag kan ta och följa Vintergatan här. Och snöfallet.
efter vi lämnar den samiska vintern. Kommer in i en sen vinter eller förvår. Jag ser. Ungefär som att Sverige börjar födas. Lokalen är inte bara mörk utan det är en ordentlig luftkonditionering så det är kallt här inne också. Nu lämnar vi vintern. Vitsipporna här symboliserar att vi kommer in i vår. Och då kommer vi också till hängbron. Den var tvungen att byggas på grund av att den udda planlösningen. Här var förut överståndsavdelningens medaljsamling och liknande. Så att det var en, jag kan titta ner här. En väldigt konstig lösning. Då kan vi gå som man skulle gått förut. Då skulle man behöva gå ner här för trappan. På sin liten trappa. Och sen en något längre. Där vi då kan se hängbron här för att få bättre tillgänglighet. Sedan gick man ner för spiraltrappan. Här mitt emot Gustav Vasa. Här var det alltså en gång i tiden olika medaljer och liknande. Och nu är överbryggad av hängbron. Och det finns en motsvarande spiraltrappa upp här på andra sidan. Vi ser ju även att det är vår här. Här börjar våren grönska. Vi kan ju även se vårens tema i montrar.
Och här som temat är böcker och tryck. Då ser vi det även i taket. Och en skrivpulpet. Jag har kunnat få fakta här. Vi går in mot sommaren med en varmare röd färg. Och vi ser jordbruket här med stiliserad säd. Även om det ser ut som en spikmatta. Nu kan vi ju se här också hur långt vi har kommit. Ser vi att vi är en bit från Gustav Vasa här. Röda konstrueras med grönt där uppe. Även montrarna är röda inuti mot det gröna här. Nu har vi nått änden på den första balkongen och vi får gå över till den andra balkongraden. Vi kan redan nu här se förvarningar, de här trästockarna. Här är ju fokus på att man börjar få träet som råvara. Naturen börjar ses i norr, börjar ses som värdefull, något som kan utnyttjas. Där också kommer det med de samiska föremålen här. Och det är omarkerade från Tornedalen. Ni ser att här är det ju trästockar som gäller, inte grönskan i trä, så det är ju träd som råvara som kan exploateras. Och den här även här är ju uppbyggt av trä här istället. Fortfarande sommarens röda tema, men det är trä och råvaror att exploatera. Det obearbetade och det bearbetade träet. Men nu börjar det dyka upp de här små mossbeklädda stenarna. Som sen på något sätt ska symbolisera väckelserörelsen. Kommer till de mer moderna städerna. Viktigt på de här glasen här uppe ska symbolisera är lite okänt. Borden symboliserar tidningarna som kommer. Men det är fortfarande sommar. Men här går vi över gränsen. Mera vit och steril värld. Moderniteten kommer.
Han kommer ju återigen till en av de komplicerade planlösningarna. Den gamla överståndsutställningen. Så här måste vi gå upp en trappa. Och det finns en motsvarande hiss bredvid. Vi kan se att de har byggt en trappa för bättre tillgänglighet. Skåpen i den smala raden är de ursprungliga. Här var det alltså föremål bara. För överståndsavdelningen är mest lösa föremål. Då får man ju en väldigt udda och svår miljö att göra utställning i. För det är bara smala montrar. Hela salen är ju väldigt smal här. Kommer vi åter till en av de udda planlösningarna. Nu ligger golvytan på en lägre nivå igen. Och det är löst genom att bygga en plattform ut här och en trappa ner. Samma vita läge, det är ju höst här så att löven faller. Träden blir kala. Vi befinner oss i nutiden. Tygstyckena här både symboliserar snöfall och så gränsen mot framtiden här. Med en väldigt futuristisk neonfärgning. Och de svävande granarna här. Och motsvarande musik. Jag ser att ljuset också är kallt blått. Det sista elementet här kan besökare fotografera sig, arrangera att de har ett bild mot något föremål. Och så har vi gått ett varv runt och sett hur utställningen är uppbyggd.